Welcome Tobacco! När vi designar för datasäkerhet så finns det tio stycken principer att tänka på. Och jag tänkte att det låter som en strålande idé att helt sonika gå igenom de här tio stycken säkerhetsprinciperna. Här framför oss har vi det lilla hjulet. Okej, okay, det är ett ganska stort hjul med mycket små tecken och bokstäver och ord på. Jag tänkte att vi skulle ta gå igenom de här tio stycken olika principerna som vi använder oss av för att skapa säkra system. Sammantaget så kommer de här tio säkerhetsprinciperna att ge dig en väldigt bra grund att stå på. Lägg gärna vikt i de här tio sakerna när ni designar för säkerhet så kommer ni få ett mycket trevligare liv att leva, det lovar jag. Så där, vi börjar med den första principen. Economy of Mechanism. Eh, glömde säga förresten att jag har inte översatt de här säkerhetsprinciperna vi använder de orden som de faktiskt är, vad ska vi säga, döpta till. Economy of mechanism handlar om att se till att saker och ting är enkla när vi designar dem. Att skapa någonting enkelt och lättförståeligt, det är en grundstomme för att göra det säkert. Eh, anledningen är inte så hemskt konstig. När någonting är enkelt så är det lätt att förstå det. Om vi tittar på olika säkerhetstekniker som finns när det är enkelt, då kommer det att fungera. Om säkerhetsmekanismer är komplicerade så funkar de antagligen inte. De kanske funkar men om någon gör någonting så funkar det inte längre. Ju enklare någonting är designat desto lättare är det att se om det fungerar helt enkelt. Det är inte bara inom säkerhet vi försöker att se till att använda Economy of Mechanism. För det mesta, när någonting är enkelt, så fungerar det. Så keep it simple helt enkelt. Nästa princip är Fail Safe Defaults. Fail Safe Defaults innebär att den standardkonfiguration som, som ligger på ett, en produkt eller på ett system, den ska ha den ska vara felsäker. När vi öppnar lådan så ska det vi plockar ur lådan vara felsäkert helt enkelt. Eh, om jag till exempel lägger till en ny användare på mitt operativsystem så ska den här ha minimala rättigheter. Eh, säkra rättigheter helt enkelt när, när den här personen är ny och fräsch att säga. Om vi definierar upp regler för en brandvägg så kan det vara en bra idé att börja med att blockera bort allting och sedan eftersom telefonen börjar ringa och folk skriker över att de inte kommer åt saker och ting, ja, då kan vi öppna allt eftersom så att säga. Det här är dessvärre inte fallet i de absolut flesta konsumentprodukterna som vi kan tänkas köpa. Konsumentprodukter brukar fungera på det sättet att allting är påslaget. Alla saker som produkten kan, även om det är osannolikt att det kommer att behövas någon gång. Allting är påslaget per default för att göra det enkelt så att säga för den personen som ska använda produkten. Det här är precis tvärt emot det vi är ute efter. Bail safe defaults innebär att standardkonfigurationen standard standard ska vara gjord på ett sådant sätt att saker och ting är felsäkra. När vi öppnar saker och ting så är det någonting som vi lägger på i efterhand så att säga. Det ska inte vara standard och det ska inte vara default att saker och ting är vidöppna så att det kanske funkar. Vi ska gärna behöva lägga lite energi på att få saker att fungera. Open, förlåt, complete mediation. Eh, tanken bakom Complete Mediation är att eh, tillgången till en resurs som vi har den ska kontrolleras för att se till att de skyddssystem som liksom omger den här resursen att de faktiskt följs. Eh, vi ska försöka vara lite försiktiga med, vad ska vi kalla det, förbättringstekniker av olika slag. Eh, om vi tar eh, sparade lösenord i webbläsare och sånt där som alltså, vi kanske återanvänder. Vi ska försöka vara lite restriktiva med sådana saker. Eh, säkerhet måste inte nödvändigtvis innebära användarvänlighet så att säga. Beroende på vad det är för system som man designar för så behöver ju naturligtvis dessa tio säkerhetsmekanismer följas i vad ska man säga, olika hög grad så att säga. Om vi är inne på en internetbank exempelvis. Det är kanske till och med lämpligt att vi måste återautentisera oss varje femtonde minut exempelvis. Anledningen till det här är att då skyddar ju resurserna som, eller vi har ju våra resurser i form av våra livsbesparingar som ligger där lagrade och för att göra det säkrare att kunna använda dessa resurser så kanske vi inte ha lust att eh, eh, logga in en gång och sen så gäller den inloggningen i 30 år efter det. Kanske kan det vara en bra idé att återautentisera människor som använder resursen. Open design. Det här är en princip som eh, gör det viktigt att den, eh, den säkerhetsmekanism vi använder för att skydda våra resurser Ska utvecklas på ett öppet sätt. Det vill säga vi vill låta folk ha tillträde till arbetssättet när vi har gjort någonting. Man har tidigare, om vi, om vi tar ett exempel med, med mobiltelefoni. Förr i världen när vi använde GSM som mobiltelefoni eller 2G om vi ska Prata svenska. Eh, på den tiden så hade man en krypteringsnyckel som var väldigt, väldigt kort. Eh, och man hade en krypteringsalgoritm som var hemlig helt enkelt. Man försökte att låta ett fåtal tillverkare hitta på krypteringstekniker för pratet. Vi vill ju ha krypterat prat när vi pratar i mobilen. Jag vill inte att mitt mobiltelefonsamtal ska kunna snappas upp av vem som helst. Så att säga. Det kanske är någon otrevlig människa som lyssnar vad jag säger i mobiltelefonen. Så mobiltelefonpratet som vi använder oss av det är ju naturligtvis krypterat och det har det varit i många, många år. NMT-telefoner de var okrypterade men all mobiltelefonteknik som har kommit efter NMT, det vill säga GSM och så vidare, och så vidare alla de teknikerna är krypterade. Eh, anledningen till att vi vill kryptera pratet är ju som sagt att vi vill inte att någon annan ska kunna snappa upp vad jag lyssnar på eller vad jag säger helt enkelt. Åter till Open Design. När vi gjorde, jag ska inte vi, jag var inte med. När de <går> gjorde GSM-krypteringen så var det en eh, algoritm och en nyckel som var på tok för liten. Det var på tok för dåligt skydd helt enkelt på kommunikationen. Det man försökte med näbbar och klor var att hålla den här algoritmen hemlig och det funkar ju så där bra. Det tog ju naturligtvis inte lång tid förrän hemligheten hade läckt ut och hela säkerhetsvärlden blev förvånade över hur man kunde använda så dåligt skydd och kalla det för kryptering ändå. Modernare krypteringstekniker utvecklas i form av en tävling. Vi kommer att återvända till det här sättet. men när vi vill ha en krypteringsteknik idag så utlyser vi en tävling och så låter vi det gå några år och sen så har vi experter som kontrollerar alla inkomna lösningar. Man brukar ha forskare satta på det där och forskarna undersöker och disikerar algoritmerna med skalpellen för att se om det här är en säker eller inte lösning. När man gör det här så brukar naturligtvis även andra säkerhetsprinciper vara av vikt så vi kontrollerar naturligtvis enkelhet och mycket, mycket annat. Nästa grej är separation of privilege. Den här principen ser till att de villkor vi har för att tillgå en, en, en resurs av olika slag. De ska inte liksom vi ska inte spilla över om vi har tillgång till en viss resurs med hjälp av vår login eller vad det kan vara. Den här loginen ska inte ge oss tillträde till andra resurser. Vi använder oss ju i väldigt hög utsträckning av ett system som heter Single sign-on vill säga att vi har massvis med olika resurser och man gör en så kallad single sign-on för att mot en autentiseringsserver få en typ av biljett som ger mig tillträde till massvis med olika resurser. Det här är inte alltid önskvärt, i alla fall inte om vi vill göra ett väldigt säkert system. Single sign-on å andra sidan är ett väldigt smidigt sätt att göra saker och ting på. Vi får hela tiden göra en avvägning mellan hur smidigt ska det vara och hur säkert ska det vara. I vissa fall lyckas vi få smidiga saker att vara väldigt säkra men i många fall så står faktiskt, är jag ledsen att säga, smidighet och säkerhet lite som motparter till varandra. Nästa punkt på listan, least privilege, Liz Privilege är till att eh, program eller eh, användare av ett datasystem ska fungera med de absolut minimalaste eh, privilegierna som vi kan tänkas ge personer. Man ska inte ha tillträde till mer än det man behöver. Det här är faktiskt ett gammalt militärkoncept som man har snott den härifrån som heter principle of least privilege, det vill säga jag ska ha möjligheten att kunna göra saker och ting för att kunna så att säga utföra mitt arbete men inte mer än så. Jag ska till exempel inte ha åtkomst till dörren där ekonomisystemet finns till exempel. Jag ska inte ha login på datorn där ekonomisystemet finns eftersom det då hade blivit en, en markant förändring av min lön exempelvis. Eh, privilege of, principle of least privilege innebär det att jag ska ha de möjligheter, de privilegierna som gör att jag kan utföra mitt arbete men inte mer än så. Nästa princip, least common mechanism om vi har ett system med flera användare på så bör vi se till att ha mekanismer som tillåter att resurser som delas av mer än en person att de på något sätt minimeras. Om om vi har exempelvis någon applikation, en webbapplikation exempelvis, som kan vara nåbar av fler än en användare så ska vi försöka se till att ha separata kanaler på något sätt till den här resursen. Anledningen är helt sonika den att vi vill inte kunna låta rättigheter och sånt där så att säga spilla över ifrån en användare av ett system till en annan användare av ett system. Det här är ju någonting som exempelvis eh, olika webbtjänster använder sig av väldigt, väldigt mycket. Om vi tar en, eh, en, en spelare på banan som eh, Komplett.se eller CDON.se exempelvis. Här har vi ju massvis med användare som samtidigt använder samma webbtjänst. Vi måste kunna kontrollera och se till att separera de här användarna ifrån varandra på något sätt. Psychological acceptability, se till att hantera så att gränssnitt och så vidare som, som vi använder oss av för att, för att ge användare tillgång till det här systemet. De ska vara intuitiva, de ska vara utformade på ett sådant sätt att, att när vi trycker på någonting eller gör någonting så ska vi, det, det som händer är det som användaren förväntar sig att, hemma, att hända. Om vi trycker på en login-knapp så ska jag förvänta mig att, eh, att användarnamn och lösenord gör att jag helt enkelt autentiseras. Jag vill inte ha en login-ruta som är utformad på något sätt som gör att jag som användare av systemet behöver börja tänka på vad som antagligen händer när jag trycker på någonting exempelvis. Eh, psychological acceptability har även en hel del med biometrisk eh, autentisering att göra. Eh, till exempel eh, Tycker ni det skulle vara bra med ett biometriskt system som jag autentiserar mig med genom en hårtofs? När jag ska logga in så går jag och så klipper jag av lite grann här någonstans och så använde jag det där för att logga in mig med. Det hade nog funkat bra kanske, eller ja, inte bra, det hade funkat eh, okej, okay. nödvändigt hade det funkat kanske första året men efter det så hade vi nog haft slut på hårtofsar så att göra biometriska autentiseringar som på något sätt är acceptabla av användarna det är också en ganska viktig grej. Eh, vi vill inte att alla som jobbar på bolaget ska vara snaggade redan efter ett år eller två beroende på hur mycket hår man hade när man började på företaget som sagt. Psychological acceptability var det där. Vi studsar in på Work Factor. Work Factor-principen innebär att kostnader för kringutrustningen som vi använder oss av för det här på något sätt ska kunna vara jämförbara med attackerarens resurser. Om vi, om vi tar ett exempel, om vi har en en databas över betyg från sjuan så kanske den behöver ett annat säkerhetssystem än vad ska vi säga, kärnvapenkoderna som olika nukleära regimer kan tänkas använda oss av att vi avväger skyddskostnaderna mot värdet av det vi försöker att skydda. Man brukar säga som så att kostnaden för skyddet inte ska överstiga kostnaden av värdet av det som vi vill skydda. Eh, den här principen säger det att eh, låt oss säga att jag ska ha en tenta i... Eh, dra till med den här kursen bara för att ta någonting. Jag ska, dra, jag ska ha en tenta. Om jag lägger den här tentan krypterad på en server en vecka före tentan går. Så kan jag säga att den här tentan ligger säkert där om jag vet om att det tar mer än en vecka att knäcka krypteringen. Om jag skyddar en, eh, ett recept på en ny läskeblask och det här receptet eh, det kostar så att säga 100 kronor att köpa på svarta marknaden. Om jag då lägger 200 kronor på skyddet av det här receptet då är det heller inte så bra kanske. Computationally safe kallar vi också det här begreppet. Att se till att skyddet inte överstiger värdet av det som vi vill skydda. Eh, ja, jag tror det var förklarligt det där. Mm, nästa grej. Compromise recording. Den här principen säger att det är mer önskvärt att ibland registrera detaljerna om ett intrång än att ha ännu mer sofistikerade sätt för att helt enkelt se till att intrånget inte kunde hända. Det finns massvis med exempel på där vi kan spela in och logga olika saker. Tänk er att vi har en, ett kassaskåp. Eh, Visst kan det vara bra att ha ett rejält kassaskåp men det kanske kan vara ännu bättre att ha en bra kamera som kan tänkas filma inbrottet i det här kassaskåpet. Om vi lyckas filma vem som har så att säga knäckt vårt kassaskåp ja då kan vi ju få fast personen den gången och vi kanske även kan se till att den personen inte kan utföra fler brott. Om vi har ett datorsystem å andra sidan, att se till att loggsystem och så vidare fungerar på ett så pass bra sätt att vi inte kan... Eh, att vi kan i efterhand se vem det var som attackerade oss och på det sättet kunna motverka framtida attacker. Då har vi också gjort någonting som uppfyller Compromise Recording. Så Compromise Recording handlar om att se till att skapa sig en tillräckligt bra bild över det som hände så att vi kan se till att det som händer inte händer fler gånger. Så det där, det var de tio olika säkerhetsprinciperna som vi har att förhålla oss till när vi tänker säkerhet, när vi gör säkerhet. De här 10 principerna är tämligen generella av naturen så det här är inte tio principer som vi kan tillämpa just på POP-skript eller just på dörrar till serverrummet eller vad det nu må vara. Det här är betydligt mer generella regler än sådär. De här tio reglerna är superduper att eh, följa när vi ska göra saker och ting. Tänk bara på att eh, det som vi vill skydda. Vi behöver ha olika skyddsmekanismer för olika resurser som vi vill skydda. En del saker kanske inte är fruktansvärda om, om det går åt fasiken så att säga. En del saker kanske är jättehemska om det går åt fasiken. Så vi behöver lägga säkerhetsribban på en bra nivå. Vi behöver skydda resursen på tillräckligt bra sätt. Det kräver lite grann fingertoppkänsla för att kunna hitta vad är tillräckligt bra skydd men det har man igen på senare. Och sen en annan bra grej. Lägg inte så mycket pengar på skyddet att informationen eller den resurs som du vill skydda att den blir betydligt mindre. Att köpa ett Hänglås för 20 000 för att skydda en cykel för 2.000. Det låter som en ganska dum idé. Så tänk på värdet av det du vill skydda och sätt det i relation till värdet av skyddsmekanismerna som du använder. Så är du på banan sen. Vi fortsätter med nästa del. Hej!